Och där har vi hundarna i box och det verkar vara August som är startsnabb, men också Hickory Wind. Snabb som en vind kommer Hickory Wind. Utmanas av Harry Lime på utsidan. Han vill absolut inte ge upp detta. Lord of Illusion vill också vara med i fighten. Kommer på insidan och det är Lord of Illusion, Hickory Wind, Harry Lime och... Nu ska vi se. Ja, det får bli målfoto för att vi ska kunna avgöra vad vi har för resultat på det där. Tajt och jämnt lopp. Helt perfekt.